Innan bron var det bara några få hundra personer som arbetspendlade varje dag mellan Malmö och Köpenhamn. Och idag närmar vi oss ju 20 000. Och 10% av löneinkomsterna i Malmö stad, alltså Malmö kommun, kommer faktiskt från personer som arbetar i Köpenhamn. Så det är en tung ekonomisk faktor i regionen. Det har varit problem i och med att man införde ID-kontroller under en period som gjorde att pendlingen faktiskt gick ner. Av det enkla skälet att det började ta väldigt lång tid och var väldigt besvärligt att pendla med tågbyten och färre tåg och så. Vi börjar komma bort från det. Men för oss är det viktigt att vi kommer tillbaka till en situation där man har friktionsfria gränser, passfrihet i Norden och sådana saker som vi har vant oss vid. Hur fort ser man här i den här trafiken över bron att den svenska kronan fluktuerar av och an? Ja, man ser den ju på weekendhandeln naturligtvis. Danskar kommer över och köper godis. De har ju sockerskatt i Danmark. Svenskar åker åt andra hållet för att hitta rusdrycker kanske. Så att det finns ju sånt som påverkas naturligtvis. Och sen blir det självfallet ett lönepåslag för de som pendlar åt rätt håll, alltså från svenska till danska sidan under en period. Men man kan inte bygga en karriär på valutakurser, utan i grund och botten handlar det ju om att det finns en strukturell nytta av att använda en större arbetsmarknad.